Ja, Stockholms fotodag är full gång. Vi har precis fått lyssna på Jessica Wikström. Hon har plåtat live inne på scen. Vi har tagit oss ut här på mässgolvet och här har vi Nikon med Robin. Välkommen till Stockholms fotodag. Tack så mycket. Tack. Känns det bra att vara här? Absolut. Det är väldigt trevligt. Och Nikon har ju varit lite saknade har jag hört, så det är roligt att vara här. Men nu är ni här. Precis, precis. Äntligen. Och du har ju med dig en full radda av grejer. Precis. Z9 finns förstås här. Jag skulle säga att det är fortfarande den största frågan om man får känna på Z9 lite grann. Så det är många som är sugna på den. Men jag har tagit med mig 85mm 1,2 som är ny, 26mm 2,8. Alla nyheter, långa, stora telen också. Så att man får lite sådär, det där man inte ser varje dag. Om man då skulle känna lite på Z9, som du säger, om du plockar upp den, hur ser den ut egentligen? Så vi har ju gjort ett fullstort hus. Vi ville satsa på det som skulle vara... Det är inte meningen att det ska vara någonting som... Det här ska hålla för allt. Och det tycker jag vi har lyckats med. Och, alltså, kommentarerna från de allra flesta och recensionerna från de allra flesta tidningarna och så där har varit övervägande positiva. Och vi är väldigt nöjda med Z9, absolut. Den har ju funnits nu i drygt ett år. Används ju av proffs och även semi-amatörer. Vad säger proffsen, de som använder här ute i fält? Övervägande så är det väldigt positivt som sagt. Sen så finns det såklart saker som vi lär oss, men med uppdateringar så kan vi faktiskt nu för tiden göra jättemycket. Så ifrån, även om det har gått bara ett år sedan den lanserades, så har vi uppdaterat den med tre stora rejäla uppdateringar som har förbättrat autofokusen, och vi har lärt oss, vi har tagit in synpunkter från användare och förbättrat, så knappkombinationer och sånt här har förbättrats, och det kommer hända mycket mer framöver också, vilket är kul. Det låter bra, och som du själv är inne på, en del nya optiker, en ny objektiv. 85an var ny precis nu. Precis. Hur ser den ut? 85an, vi tar fram den. Så det är en fantastiskt fin pjäs. Den är ganska stor, absolut. Tyngdmässigt så är den väldigt välbalanserad. Så jag skulle säga att för alla porträttfotografer till exempel så är ju det här drömmen. En 1,2 som faktiskt är skarp. Och den är skarp redan på 1,2. Sen så förstås om du bländar ner något steg så är ännu skarpare. Och den passar bra till exempel till Z9? Balansmässigt så skulle jag använda den på en Z9 eller kanske en Z7-2 för upplösningens skull då. Så får du fram fantastiska bilder med den här. Och sen har du fått med en del riktigt stora doningar som står här bakom. Ja, men precis. Jag har tagit med mig, eftersom de flesta vill ju titta på de här stora, så tar jag med mig de stora. Så det kanske inte var varje person köper precis. Nej, men vi har trots allt tagit med oss en 602, blandar fyra med inbyggd konverter och en 400mm med inbyggd konverter den också. Och de här är ju det är best of the best. Det är det bästa Nikon har producerat på väldigt länge. Och nu känns det som att vi börjar få en väldigt komplett spegellös lineup. Så det är väldigt roligt, väldigt positivt för Nikon. Och det här är objektiv som till exempel er ambassadör Joel Marklund använder när han är ute och fotograferar på OS och sådana saker? Absolut. Framförallt 400 än så länge, men vi hoppas förstås att han också ska börja använda 600mm. Med 400mm med inbyggd konverter, det gör att du kan enkelt switcha mellan 400 och en 580mm. Ja, ute i fält så är det här ett vinnande koncept. Och det är bara positivt. Väldigt mycket snabbare och skarpare än det tidigare vi har släppt också. Det låter bra, Robin. Du ska få ta hand om besökarna här nu som står och pillar på grejerna här. Men lycka till under dagen. Tack, tack.